lycka till. Jag gör så att jag kommer ta vänstra högen, lägger jag upp först. Så den kommer ju inte bli första kortet då. Vänstra högen så. Och höger på så. Så. Och det första paketet är ju då till Christer, Tobias, sen Christer och så vidare. Är ni med på va? Du är också med på det, Christer. Nu kör vi. Här har vi första paketet som är Christers. Christer får en autograf på Cam Fowler. Cam Fowler. Sen har vi Tobias. Som träffar en Ruby på Alex Chason. Alex Chason. Christers tur. Här har vi en Ty Ratty, St. Louis Blues rookie, nummererad till 999. Sedan har vi Tobias tur. Där har vi den tjocke. Åh jävlar. Vad livet blev orättvist precis. Stick to stick. Jonathan Quick, Ryan Miller och Jimmy Howard. Damn. Onumrerad men jävligt vacker. Sen har vi Christers tur. Nice. Pierre Turgeon, nummererad till 125. En double jersey. Den var vacker. Den var vacker den. Sen har vi Tobias tur igen. Han får, oj, en, ja, jag vet inte vad de heter. Blå parallell, rookie. Jonathan Razin, nummererad till 85. Och Christer får en Tony Esposito, nummererad till 499. Och DJ Taub. Oh nice. Cedric Paquette 499x, Tampa Bay rookie. Och Christers sista paket är vad då? Det är en Pittsburgh Rookie Redemption.
Och Christer. Och sista paketet är väldigt tjockt kan jag säga. Känner jag direkt. Och boom. Det är en tjock till. Ganska okej box. Jersey Patch. Joe Thornton. Nummer till 75. Vi är öppna för fullt, Martin.